Kör vi. Framtidens offentliga sektor står inför stora utmaningar och förändringar när det gäller demografi, ekonomi, teknisk utveckling, digitalisering och nya beteenden och förväntningar från medborgarna. Det enda vi kan vara helt säkra på är att vi inte kan jobba på samma sätt som vi gör idag för att motsvara de förväntningarna framöver. Vi måste jobba med innovation i offentlig sektor. Vinnova, Sveriges innovationsmyndighet, har stöttat innovation i offentlig sektor sedan flera år tillbaka. Det vi vill göra nu är att ta ett omtag och vässa vårt erbjudande så att vi får ännu mer effekt och blir ännu bättre på att stötta innovationskraften i offentlig sektor. Vi vill göra det tillsammans med er i myndigheter, kommuner, regioner men också i näringsliv och civilsamhälle. Vårt första steg i det här är att bjuda in till en öppen workshop på offentliga rummet den 12 juni i Västerås. Är ni på plats? Kom och prata med oss, diskutera och var med på första steget i att forma framtidens offentliga sektor tillsammans.